Du lyssnar på Regular Weirdo Podcast med Stefano Saint och Wavy Wolf. Varmt välkommen! Ja, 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 Välkommen till ett nytt avsnitt av Regular Weirdo Podcast. Vi är här idag, avsnitt nummer sju. Och idag ska vi filosofera, diskutera och analysera samhället ännu en gång. <hör> Och Vi är här i med mig, Vi har The Waywolf. Vi är ännu en solo podcast, en solocast. Och vi är här i slutet av året. Det är få veckor kvar, få dagar kvar av 2022. Inte ett år jag bara kommer minnas som positivt och glatt. Men jag vill prata lite om 2023. Vad har vi för predictions inför 2023? Och jag tänker vi kan börja prata om någonting som jag har ganska mycket kunskap av och det är musik. Och främst hiphop. Och trenderna inom hiphop. Då jag är rappare själv, producent och har konsumerat way mer musik än jag har producerat. Så är det enkelt att se trenderna och som vi sa man kan analysera vad det som, som pågår. Och under en lång tid nu har gangsterrap i Sverige varit dominerande hiphopkulturen i hiphop, genren Men jag har en känsla av att folk har tröttnat på gangsterrap och jag tror inte gangsterrap kommer att vara kvar på samma sätt i 2023. Vi har haft väldigt bra musik som har kommit från men väldigt häftiga nya artister som har dykt upp med det. Men jag tror folket har tröttnat helt enkelt. Jag tror folket har tröttnat. Jag känner inte att folk har varit så innovativa heller i gangsterrap, rap överhuvudtaget när det kommer till drill eller när det kommer till bara trap här i Sverige. Idag. Ganska, det har ganska stagnerat ganska mycket så att säga. Och jag tror bara folk har tröttnat. Folk vill höra nya grejer. Jag hör väldigt mycket franska influenser nu för tiden. Det är fortfarande kopplat med alltså mycket innehåll som som spelar på dina you know, och gangster romantik och gangster glorifiering och så där. Men jag tror verkligen eh, vi kommer att höra mer poppigare musik, mer rb musik. Eh, bara musik som spelar på andra toner. Det är drum and bass, som är populärt nu för tiden. Mycket drum and bass, går hem hos eh, folk, och speciellt den nya generationen. Mycket UK-influenser. Mycket UK-influenser går hem just nu. Och jag vet att den drillen folk gör i Sverige, den är från Chicago från början, självklart. Drillen började i Chicago. Men jag tror den drillen de är yngre i Sverige, lyssnar på er från UK och vad som är inspirerat om Man hör på deras rader som de skriver, eller som de rappar. Om det är någon som skriver ens. Uh, och uh, jag tror bara om vi kollar på historien. 50 Cent kom ut 2003. Gangsterrap, crazy gangsterrap. Han hade, en, han hade den perioden en våg av gangsterrap. Han gjorde tv-spel, han gjorde skor, allting. Och jag var en stor 50 Cent, stor 50 Cent unit fan. Men efter 50 Cent efter hans kängseperiod kom uh, back, back, back uh, Backpack-eran. Efter kängseperioden kom Backpack-eran efter Backpack-eran som också varade en ganska lång tid. Den smälte in till bloggeran så vi gick från looper den, yeah, yeah, You know Little Brother, den typen av musik, Backpack-rappen, FT50, in till um, bloggeran. Självklart det fanns det andra saker som hände samtidigt. Södern kom upp där efter 50, eller ungefär kort efter, eller nästan samtidigt. Uh, sen var det bloggeren som sagt. Några no, no, right to do boys, hela den grejen. Folk började göra YouTube, egna youtube street videos. Kendrick kom upp på den tiden. Uh, Whiskalifa, uh, Mac Miller. Massa rappare kom upp på den tiden. Uh, vi snackar nu 2010, 11, 12, den tiden. Och kanske lite tidigare till och med. Uh, 2009, 2010, Get Curry Bloggera. Perfekt person you know, att använda you know, Kom därifrån. J. Cole kom från den tiden. Wale kom från den tiden. Mycket rappare kom på Bloggeran. Efter Bloggeran gick vi in i Soundcloud-eran. Och med Soundcloud-eran så kom uh, Lil Pump, det kom you know, Jag vet inte om vi ska placera L.O.B. Alla som gör, som gjorde soundcloud rapping inspirerade L.O.B. och är av allt det där. All och i den Soundcloud-eran kom väldigt många rappare. Uh, cloud rap kommer in och sen vi har bara hamnat någonsin, någonstans i drillen igen. Ja, precis. Vi av den kom också drillen in igenom Chicago rapparna Chief Keef. Low Dark, Low Reese. hela den vågen. Och det här var tvåtusen. Nu snackar vi 2000 ja, tvåtusen, Så precis efter bloggen, 2012-13, samklade eran Chief Keef, drillen. Och sen den men duellen som den låter idag lät inte på samma sätt. Det är fortfarande en en lång period däremellan och som sagt om vi kollar tillbaka från Chief Keef det har gått tio år där gang Rap har varit superpopulärt. Och jag tror vi kommer gå igenom samma sak här i Sverige. Vi har haft en period nu med gang rap och innan den här perioden. Vi hade kartellen och det var, det var en väldigt, det var väldigt länge sedan och de gjorde en bra musik en helt annan typ av gang rap. Men det var länge sen. Jag tror vi kommer se en liten paus nu från gangsta rap med start 2023. Vi kommer höra mindre gangsta rap. Vi kommer höra mycket mer poppy musik. Vi kommer höra mer folk som passar in i mainstream. Jag tror svenska musikindustrin har lite ångrat sig eller typ vänt ryggen till gangsta rap. Man kan se det lite på P3 De har um, inte vänt hiphop ryggen, men de tar bort massa uh, genres. De har tagit på alla, alla kategorier. Folk tävlar Årets hiphop, Årets låt, Årets album. Vilket kommer leda till att de som blir nominerade är förmodligen de som är accepterade av mainstream. Och Jag tror inte att Rap kommer vara så accepterad av mainstream i 2023 vilket på ett naturligt sätt kommer leda till mindre press mindre medieutrymme för Gangs Rap generellt Uh, och, det där, och, jag min, och jag baserar min teori bara på vad jag hör, och vad jag ser och vad som har hänt. För musiken är som passion, allt, är, allt går i en cirkel. Allt som har hänt kommer att hända. Ingenting är nytt egentligen i musiken. Uh, allt, har, allt har gjorts pretty much, som allting nästan, när det kommer till underhållning. Allt har gjorts, allt har, allt har gjorts, pretty much. Um, men med det sagt Uh, jag tycker fortfarande att Gangstrap ska kunna finnas. Självklart, jag har själv uh, gjort mycket musik en lång tid. Jag står självklart för att folk ska kunna få uttrycka sig hur fan de vill. Um, men jag är också tröttna lite på gangsterrap. Men jag också. Typ den här nya den här New York-scenen, jag gillar inte the drill. Jag gillar inte UK drill. Um, Nja, I'm not feeling it. Uh, jag gillar fortfarande trappen som kom ut i Chicago jättemycket gillar old school gangsterrap fortfarande jättemycket. Gillar som sagt, vi nämnde 90 50 Cent, I love that. Uh, jag det, Gritty New York for the, for the golden era. All den gangsterrappen. Men det här nya, I know, det känns väldigt oinspirerat. Det kan vara att innehållet inte är så, you know, folks pennor inte heller på den högsta nivån. Uh, så, so, jag don't know. Det känns bara som det. Är... Ja, min prediction är 2003 mindre gangsterrap. Uh, Mer predictions för 2023. Jag tror vi kommer se uh, en regeringskris. <laughs> Folk har ingen para. Uh, den här regeringen och you know, den här regeringen innan. Uh, inte de starkaste regeringarna vi har haft. Så jag tror det kommer bli you know? en massa upplopp. Jag tror det. 2023, jag tror det kommer bli kalabalik. To be det är inte något som jag baserar i någon fakta överhuvudtaget. Utan det är bara vad jag tror, det är min perception och vad jag tror kommer hända 2003. Så om ni var oroliga över det, jag är ledsen ja, att jag bekräftat det men jag tror det kommer vara kalabalik 2003. Förutom det. Jag tror massa grejer, jag tror vi kommer, jag tror vi kommer få... Det kommer komma mer influencers tror jag, jag tror vi kommer konsumera ännu mer saker på Youtube och Tiktok som vi redan gör jag tror redan nu, filmer och serier, hela den grejen börjar fasas ut, Dens betydelse i popkultur, crazy den låter. Jag tror bara vi är mer fokuserade på content som folk skapar som inte är celebrities. Jag tror vi kommer se mycket, det kommer, den trenden kommer fortsätta bara 2023. Men yeah. Mindre gangsterrap, kalabalik, <laughs> regeringskris, mer micro-influencers eller influencers som kommer från, ah, som från mig, som, som från, soffa, från någon soffa bara. Uh, men jag tror det kommer bli bra år, då. jag tror det kommer bli bra år. jag tror det kommer bli positivt år. Men jag tror det kommer bli knas först. Jag tror det kommer bli knas först, och sen kommer det bli bra. Ja. Ah, det kommer bli knas, och sen kommer det kommer bli bättre. Och bättre än det varit på en lång tid, tror jag. 2023. 100%. Idag blir ännu ett kort avsnitt. <laughs> Men det är mina predictions. Nästa vecka kan jag ge mina nyårslöften. Men ja, yeah. För jag håller tummarna på att saker blir bra. Att saker blir bra 2023. We go leave it at that. Spana <laughs> the same time ja. out. Ja, ja, ja. Ja, yeah, yeah. yeah. yeah, yeah, yeah.